Av skuldebrevet så ska det också framgå huruvida man ska betala ränta eller inte som gäldenär. Och av den enkla anledningen att om man inte skriver någonting om detta, då ska man betala utan ränta. Och som borgenär är ju det ofta intressant att ta ut ränta givetvis, för att ofta vill man ju göra en ekonomisk vinst på att ha lånat ut pengar. För det innebär ju en risk att låna ut pengar som vi kommer titta på senare. Det här gäller ju inte om jag lånar ut pengar till en kompis kanske, för att vara schysst. Då vill jag kanske inte ha ränta och då behöver jag inte skriva med det. Men vill jag ha ränta på mina utlånade pengar, då ska jag skriva med det i skuldebrevet. Lagstiftning kring ränta finns i flera olika lagar egentligen, men man kan hitta det mest centrala kanske i det lag som heter räntelag. Och en ränta kan antingen vara bunden, den är då samma under hela kredittiden. Och det kan ju vara så att man har delat upp sitt lån i vissa delar är bundna och andra delar är rörliga som vi kommer titta på sen. Så att det behöver ju inte vara att hela lånet är bundet. Men om det är ett bundet lån eller en del av ett lån som är bundet, då betalar man alltså från det datum man har avtalat att det ska gälla till det avtal man har avtalat att, det datum man har avtalat att det ska sluta, så har man den här bestämda räntesatsen. Och rörlig ränta då, den är föränderlig under kredittiden och den kan vara kopplad till Riksbankens referensränta. Skulle jag som privatperson så här, skriva ett skuldebrev, så skulle jag nog koppla den till referensräntan. Om bankerna lånar ut pengar enligt då en rörlig modell, då skriver man ofta något i stil med att man lånar på enligt en räntesats som gäller under en viss 3 månadersperiod. Sen så omvärderar de då räntesatsen efter 3 månaders, efter en 3 månadersperiod. Då får man en ny räntesats. Det är en vanlig modell när bankerna, när man ska låna pengar till hus exempelvis. Bolåneinstituten använder det här. Så alltså 2 olika typer, bunden eller rörlig, och man kan ha vissa delar som är rörliga, man kan ha vissa delar som är bundna. Det ska man känna till. Och man ska också känna till att räntan ofta är årlig, alltså att när den presenteras så är den årlig. Och det betyder alltså att man räknar ut en ränta utifrån då ett visst procentsats på hela summan som man har lånat. Och sen så delar man upp det här på 12, så får man ju en månadsvis betalning. Det är ofta det vi som konsumenter är intresserade av. Hur mycket kommer jag behöva betala varje månad är ju faktiskt kanske det mest väsentliga för oss när vi ska räkna på vår hushållsekonomi. Titta då på exemplifiering hur man kan skriva in detta i ett skuldebrev. Då kan man skriva om man vill ha en fast ränta. Då kan man skriva krediten löper med en årlig ränta om 8 procentenheter. Räntan betalas månadsvis i efterskott från och med idag. Det är ett exempel man skulle kunna skriva det på. Och exempel på formulering av bestämmelsen rörlig ränta, om man då kopplar det till Riksbankens referensränta, så kan man alltså skriva krediten löper med en årlig räntesats om 5 procentenheter över Riksbankens vid tillfälle gällande referensränta. Det kan man ju välja ha vilken procentsats som helst här givetvis, det behöver inte vara 8 och 5% som jag har skrivit in. Men det är alltså ett sätt att skriva den rörliga på. Man skulle också kunna göra som bolåneinstituten ofta gör då, att man kopplar den till sin aktuella 3 månaders ränta. Det är det som bolåneinstituten ofta kallar för sin rörliga ränta, som de uppdaterar med en 3 månaders intervall.